Hej, Valdemar Karlsson här, svensk mästare i poolfridykning. Min förra film, Lugnet under ytan, fick oväntat stort intresse, så nu gör jag en uppföljare här där jag håller statisk andhållning. Där ligger man helt stilla och håller andan så länge som möjligt. Det ni kan se nu är att jag håller på med min uppandning. Och där avslutar jag med att ta ett stort andetag. Och sen börjar jag packa. Det ni ser nu använder jag munhålan som en pump. Och packar ner cirka 2 liter extra luft. Så jag har så mycket syre som möjligt med mig ner. Och nu tänkte jag passa på att säga lite om säkerheten. Det här med lungpackning är ju inget som man håller på med som nybörjare. Och inte ens många tävlingsfridykare gör det, eftersom det inte är helt självklart att det ger längre dyktid. När man packar så tar det lång tid från dyktiden. Och man stressar upp kroppen, man får högre puls. Och sen är det svårt att slappna av när lungan är överfylld. Jag har mer luft än vad som egentligen får plats, så att det blir ett övertryck. Och dessutom är det förenat med vissa risker. Så att man måste gå en kurs och lära sig vad det är för risker. Och sen bygger man sakta upp. Så att man inte packar för mycket för snabbt. Man tänjer bröstkorgen under lång tid. Sedan måste man ha en säkerhetsdykare med sig alltid när man håller på med detta. Man gör aldrig detta ensam. Ni såg Nicole var inne i bild här. Hon sitter och tittar på mig hela tiden. Så att om någonting händer så kan hon plocka upp mig omedelbart. Det är mycket viktigt, annars så drunknar man om man svimmar under vattnet. Säkerhetsdykaren måste ju vara utbildad också, så att den vet hur den ska hantera om det skulle uppstå en situation. Om ni vill prova detta, gå med i någon dykklubb. Det finns flera i landet, så ni kan prova på detta under säkra omständigheter. Det är en farlig sport och säkerheten är jätteviktig. Men om man sköter säkerheten på rätt sätt så är det en väldigt trevlig sport med väldigt få olyckor eller skador överhuvudtaget. Och som det ser ut nu så är det ingen som har förolyckats eller skadats allvarligt som har utövat avancerad poolfridykning under kontrollerade former. Ja, då kan man ju undra varför jag håller på med den här sporten. Jag har alltid gillat vatten och är fascinerad över hur kroppen kan anpassas till så extremt olika förhållanden. Och sen efterhand som det har gått bättre och bättre så är jag ju nyfiken på att se hur långt, var går gränsen, hur långt kan jag pressa detta. En del av er kanske har hört att man dör efter 3 minuter. Och det är ju sant om man inte får syresatt blod till hjärnan. Under en andhållning som denna så pumpar hjärtat fortfarande runt syresatt blod. Även om syrenivån sjunker sakta under dyket så är det inga problem att hålla andan mycket längre än så. Mitt dyk kan jag dela in i 4 faser. Där den första fasen när jag börjar dyket är väldigt uppblåst och uppspänd och pulsen är förhöjd. Och den varar i cirka 2-3 minuter beroende på hur mycket luft jag har packat ner. Sen efter där mellan 3-4 minuter så är det en väldigt skön fas, för då har trycket i lungan släppt eftersom jag har förbrukat en massa syre. Men sen
i nästa fas, från 4 till 6 minuter ungefär, beroende på lite, så stegras koldioxiden och den här andnöden ökar hela tiden. Kroppen vill andas och den säger till dig att du måste andas. Och diafragman har en andningsreflex, så den drar ihop sig och försöker tvinga dig att andas. Den kallas för kontraktioner och de kommer varken man vill eller inte. Det är lite svårt att se nu på den här kameravinkeln, men om man tittar på ryggen så kan man se att den rör sig. Och de här kontraktionerna kommer tätare och tätare och oftare och oftare. Det händer mycket i denna jobbiga fasen när det stegrar sig. Blodkärlen i armar och ben drar sakta ihop sig och stänger till blodflödet, så att man styr om blodflödet till hjärnan och lungorna och hjärtat. En del av dykresponsen detta. Även mjältens blodreserv pressas ut. Samtidigt som blodkärlen drar ihop sig så stiger blodtrycket och blodkärlen i hjärnan vidgas så att man får mera blod. Hjärtfrekvensen sjunker hela tiden. Vi kommer ner, kanske ner mot 30 slag i minuten. Blodtrycket blir jättehögt. Man har mätt upp blodtryck som motsvarar vad en tyngdlyftare har när han gör sitt lyft. Och det ger också en konstig obehagskänsla, det här höga blodtrycket. Så nu efter ungefär 6 minuter så har de här effekterna gått in med full effekt. Och det blir inte så mycket värre än så här. Så nu är jag inne i nästa fas och då vänjer man sig sakta vid att det funkar faktiskt. Jag kan ligga så här ytterligare en stund. Så nu är det bara att försöka slappna av så länge jag kan i den här fasen. Jag är med i en klubb som heter Juniordykarna i Göteborg. Vi är den största fridykarklubben i landet med cirka 160 aktiva medlemmar. De flesta i klubben håller inte på med tävlingsfridykning, utan vi har en väldigt stor bredd från ung till gammal. Där vi håller på med både dyklek och snorkling, komfort, rekreation, avancerad fridykning och tävlingsfridykning. Så bor ni i närheten av Göteborg så kan ni gå in på juniordykarna.se och läsa mer om klubben och även anmäla er om ni vill börja där. En kul grej med den här sporten är att åldern inte spelar så stor roll. Trots att jag har varit äldst på flera VM så är jag ändå med och tar finalplatser. Inga medaljer för min del än så länge, men på SM lyckas jag vara äldst och ta hem totalsegern. I detta dyket så lyckas jag ligga kvar avslappnad ända fram till 8 minuter ungefär. Då känner jag att det börjar bli lite väl jobbigt. Och då lägger jag upp händerna som ni ser nu. Jag gör mig klar för att kunna avbryta dyket. Och nu försöker jag vara mera medveten om kroppens signaler. Så att jag kan avbryta när jag måste. Kontraktionerna är varje hjärtslag. De är jättekraftiga och jag kämpar för att hålla emot. Kommer att se ganska blek ut när jag kommer upp. En del tycker det är lite otäckt. Det som jag tycker är spännande är hur snabbt man kommer tillbaka. Färgen kommer tillbaka. Jag kommer ha svårt att kontrollera mina muskler nu.
Där såg ni mitt ytprotokoll som jag tycker ser helt okej ut. Fast när jag börjar andas så dröjer det nästan 20 sekunder innan jag är fullt syresatt i hjärnan och är tillbaka. Jag har sån lägst syre efter 6-7 sekunder. Då är störst risk att man nickar till lite grann. Det var allt för denna gången. Tack för att ni tittar. Hej då.